Tjena allihopa och välkommen till den här videon. Och i den här videon så tänkte jag ska förklara lite om mig själv. Jag heter Viktor och jag är 23 år gammal. Jag bor tillsammans med min fru och min underbara son på 3 år. Tillsammans har vi en tysk schäfer och någonting som man kan kalla för katt. Och varför jag säger så, det är för att den här saken som har skepnaden av en katt, han äter inte kött. Han äter inte kyckling, han äter inte vanlig jäkla mat. Han äter bara majs. Vet ni vad det här är för något? Får ni gärna skriva det, för vi är väldigt nyfikna. I alla fall, nu kör vi igång sneak peeken på min stad. Vi rullar klippet. Allt fler unga dras in i droghandeln. Ja, tyvärr är det ju ingen engångsföreteelse och det här är ett mönster som vi ser oftare. Hur man först involveras genom att kanske ha ett eget missbruk och sen glider vidare och fastnar djupare och djupare och börjar hantera och i slutändan sälja droger. Det var sneak peeken på min stad. Jag hoppas verkligen att ni tycker om den. Är det så att ni som känner att fan, jag skulle vilja göra YouTube, då kan ni bara skriva till mig eller adda mig på några av mina sociala medier, så kan jag hjälpa till att filma och redigera. Det enda jag kräver är faktiskt att man sätter lite historiegeek entertainment. Och varför jag heter historiegeeken, det kommer jag ta i morgondagens video, för det är en ganska stor historia bakom det. I alla fall, ta hand om er och ha det absolut bäst så länge, så hörs vi imorgon. Hej då!